Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Jörgen, landslagsuppehållet är äntligen över. Hur skönt ska det bli att det drar igång igen? Jättekul, absolut. Härligt, hur har uppehållet varit? Hur har det sett ut för er? Jag tycker det har varit helt okej. Vi har tränat på ganska bra. Vi har haft några lediga dagar där de har fått koppla av mentalt och ladda om batterierna. Så att alla är ju redo, tänker jag, och laddade för att komma igång. Ni åker redan idag till dina hemtrakter ner till Ängelholm. Hur ska det bli att komma hem, får man säga? Ja, nej, men det blir bra, såklart. Känner mycket folk där nere också. Släkten är där, så det ska bli kul att träffa lillebrorsan och mamma och pappa. Och, ja, mycket positivt, så att det är väl kul, extra kul att vi åker idag då. Hur ser du då på morgondagens match mot Rögle? Ja, men jag tror vi får förvänta oss en liksom anstormning, om man säger så. Rögle är ett lag som spelar med mycket intensitet och vill ha högt tempo i spelet och ganska aktiva i allt de gör egentligen, så att det gäller att vi är med från början och liksom inte, hoppas inte vi har tappat för mycket matchtempo, utan killarna mentalt är det. Vi går in i slutskedet nu på serien, 13 matcher kvar. Hur ser du på slutet av säsongen här? Ja, det är klart att det är en viktig tid som kommer, det är det för alla lag, men kanske extra mycket för oss. Vi vill ju såklart vinna mycket matcher, men vi måste börja med en match i taget, och det är ju det som är vårt fokus såklart alltid. Prestationen imorgon är ju ändå den som är viktigast, att vi på något sätt kommer schysst in i den här sista räckan av matcher. Härligt, Jörgen, trevlig resa ner och lycka till imorgon. Tack så mycket.